God morgon! Då är det söndag. Jag är assliten. Jag har sovit skitdåligt i natt. Men jag tror någonstans ändå att det är lite taktiskt. Idag är det 28 januari. Och vi ska åka till Branäs för att åka skidor. Kanske inte jag, men jag ska åka med familjen. De vill gärna åka och åka skidor. Och jag följer med. Och klockan är 17:30. Vi ska åka klockan 18:00. Mamma sa, men vi är väl kanske hos dig 17:50 då. Om jag känner mina föräldrar rätt så kan det vara 20 och det kan vara 20 över. Så jag bör väl helt enkelt klä på mig och packa ner det sista. Alltså, de har ju sagt att de ska komma om typ 20 minuter till mig. Så det är väl definitivt dags att klä på sig. Och jag vet inte om jag är... Det ska bli kul att åka iväg. Jag... med kameror och sådär, så jag hoppas på att kunna ta lite fina bilder. Men i övrigt känner jag väl mest att det är väl skönt att bara vara hemma och vila. Ja, vi packar upp det sista och så väntar vi bara in mamma ska ringa mig, så åker vi. Klockan är 05:36 och jag får väl ändå räkna med att de kommer vid 10. Och då behöver jag börja packa min mat, tänker jag. Jag har ju gjort matlådor nu då inför hela veckan. Jag har en härlig liten kylbag här som jag hoppas att det kommer hålla sig relativt bra i. Jag ska bara hitta listan på det jag ska packa. Och då ska vi ha kyckling. Nu så har vi en matlåda här till idag. Jag har lite ärtor i den. Så, den är till att ha i bilen. Och en sked till det. Check. Sen ska vi ha i då måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Vänta, söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag. 10 minus 1. 9. Kycklingportioner. Och jag har valt att lägga dem i såna här för att det är smidigt och kan slänga dem sen när jag har ätit dem. Och så har jag lagt dem i frysen för att jag tänker att då håller det ännu lite bättre under den här resan. Det är ändå 7 timmar i bil. Och de ska komma ner i kylväskan. Men för att det ska hålla ännu bättre. Kylklampar och så är kycklingen tyst. Det är ettor. Då översta facket. Nu hoppas jag att det inte är så mycket mer grejer som behöver vara kylda. Kycklingen är packad. Ja. Har jag lagt i folie bara och i en plastpåse. Jag bara sätter på plats här bara. För att plocka ut den. Kvarg. Om denna får plats så drar jag med en sån också. Men det känns lite tveksamt just nu. Det är ganska fullt. Okej, den får jag klara mig utan. Äggen tar vi så, för att de är ju inte så att de måste stå superkallt. Och här har jag min potatis. Har jag lagt i portionsförpackningar. De är inte kokta eller någonting, utan de bara hänger med. Äggen har jag då kokt, så att de är klara. Min lilla låda för idag, eller ska jag ha den i min ryggsäck kanske så jag kan ha framme där jag sitter.
Nej, vi kommer lägga något jävla stopp. Eller så gör vi inte det. Nej, den får jag ha nära till hans nerv och hungern slår till. Och då har jag nu fått ner allt i matväg. Jag ska fylla på min vattenflaska lite bara. Nu är klockan 05:49 och nu känner jag att det är lite stressigt. Jag har inte fyllt på vatten. Jag har lite grejer kvar att packa ner. Jag hittade en... jag ska ladda det till allting. Mycket, väldigt många laddare. Och sen hittade jag en sån här powerbank hemma. Jag bara, fan vad gott. Min telefon börjar bli lite dåligt i batteriet. Men vet ni vad, jag får slänga upp det här snabbt. Jag ska hämta min andra dator och jag ska fylla på vatten och sen bara slänga ner allting. Då har vi kläder och diverse sladdar och en dator. Mat och ja, mera mat, kylda maten. Här ligger min jacka som jag ska ta på mig. Kameraväska. Min ryggsäck, födelsedagspresent. Det var inte så farligt. Och en soppåse jag ska ta med ut. Problemet är ju dock att... alltså nu är klockan 05:53. Mamma sa 10 i och hon skulle ringa. Vi är på väg men var tvungna att tanka. Jag tänkte precis säga hon skulle ringa när de åker från min bror så... det går bra nu. Nej, problemet med min packning det är väl att vi är 3 till i bilen. Om alla har med så här mycket packning. Vi har ju en stor bil. Så det är ju nog bra. Så, jag slänger väl på mig min nya jacka. Ni ska få se, den här fick jag ju då i julklapp. Jag ska väl inte ha den på mig i bilen. Nu känner jag spontant just nu för jag är rätt så varm. Oh my god, vad jobbigt att jag glömde att öppna dragkedjan i halsen. Så någonting. Ja, så ska man nå den. Jag drar upp den för långt. Så här har vi den nya jackan. Och jag är helt genomsvett så jag tror att jag får slänga in allting i hissen. Och så åka ner. Så kommer de nog snart. Gå ut med den här väntan. Den kommer här när som helst. Kör lite med solbrillorna ifall vi solen dyker upp här så småningom. En pytteliten soppåse. Man vill ju inte att det ska lättas upp när man kommer hem. Och jag måste nog stå här ute lite för det är skitvarmt. Men jag kan dra ut mina grejer. Oh, mamma är rolig. Vi hämtar dig 05:50 ungefär. Nu är klockan 5:05. Och de har inte kommit här. Jag vet ju att det alltid är så här. Jag sitter där i min ensamhet med min lilla packning. 06:17 och nu skrev mamma, vi är här nu, och bara, vad trevligt. Ja, nu kommer de. Helvete vad långsamma de är. Ja, riktigt trött faktiskt. Man kommer ju ha så mycket ryggskott när man kommer fram. Det är så obekvämt alltså. Jo, om man jämför... Nu glömmer vi detta och så biter vi ihop så är vi ju...
Om man jämför med den vita så är inte denna jättekall. Vad kallt. Jag har haft ett sista stopp här nu. Jag är så fruktansvärt kissnödig så jag var tvungen. Men nu är klockan 20:20. Och vi har... Ja, de andra ska prova skidor och pjäxor och grejer här nu. Men sen har vi väl en... Jag har väl 40 minuter kvar. Den var väldigt smal och väldigt varm här uppe. Oj. Vilken liten. Gott ljus. Klockan är nu då 10:04 och vi, jag, pappa och lillan tänker att vi ska gå ut en sväng i alla fall och kolla oss omkring. Jag har spilt lite med, vad nice. Jag har bara den här shorten jag har med mig. Så det blir väl bra. Bara ut och gå en sväng. Jag har suttit, eller legat i sängen och pratat med, jag var tvungen att ringa Elin. Pratat med henne i 40 minuter. Jättemysigt. Så, på med knäskydd, termobyxor och allt det där. Så går vi ut. Ja, det är du som har kollen. Du som har varit här. Så skulle vi rakt fram eller? Ja, över på andra sidan. Ditåt? Ja, åt sidan. Okej. Okay. Ta oss fram till vägen. Kanske vi får ta oss när man går över. Aha. Jag känner mig så stel. Men jag tänker att det är en andra sidan nere. Det är två kanske. Att han ser en liten tråd. Ja. Ja. Oh, fast ner för den lilla slätten du. Det är väl till fan. Och det är nu jag ramlar. Nej. Nej. Jag tar fram vägen. Åh, jag har skapat. Det här är bara is.
Mycket lättare, ja. Och så är det helljus. För det är väl egentligen att man kan följa de gröna. Vad är de då? Och nu börjar det pannan på mig. När man är dålig. Ja, hur sämmer man är. Ja, då håller vi innersta spåret. Så dålig känner jag mig faktiskt. Ingen teknik menar du? Som inte ens får på oss. Jag får inte ens på skidorna liksom. Där! Ja. Ja, kanske. Det känns ändå lite lättare när det är spår, eller? Ja. Jag har ingen koll på takten i det här liksom. Jag har ingen koll på vilken takt man ska ha när man kör så här. Men här blåste det inte. Här blåste det inte. Jo, men inte så farligt som utanför vår stuga. När det går av långsamt och man trycker det av fort. Ja.